Vi börjar med det absolut viktigaste först då. Andra uppropet. Vi bara göra extra uppmärksamma på att liksom, det har varit öppet sedan i torsdag, så det stänger på torsdag 8.00. Och är det som så att man inte fullföljer det här till punkt och pricka, så blir man avregistrerad från kursen. Och vad är det man ska göra då? Ja, då får man ju klicka på det andra uppropet här. Ja. Och så kommer upp lite information runt omkring det här, nämligen att man ska ju se till och välja och spara det här gruppvalet. För har man talat om att man är aktiv på kursen, och sen dessutom så ska man göra en commit också i något av de reporna som man som tillhör den här organisationen som kursen tillhandahåller. Va? Det är det man måste göra. Har man gjort de här sakerna så är det inga bekymmer överhuvudtaget, utan då ramlar det på som vanligt. Fullföljer man inte det andra uppropet, det vill säga att man gör punkt 1 och punkt 2 här fullständigt, då blir man alltså avregistrerad från kursen. Och hur ser det då ut egentligen? Ja, nu ser vi inte alla kolumner här riktigt, men det är 160 som är registrerade på kursen. Av de 160 så är det 148 som har meddelat kursledningen användarnamnet på GitHub. Och av de 148 då så är det då, eller ja, av de här 160 så är det 115 som har svarat på det andra uppropet. 116 var det, för det var precis en innan jag gick ner här. Så 116 har svarat på det andra uppropet genom att välja den här gruppen, va? I MyModel. Och medan det är 128 av de här 160 som har gjort en push då till, eller gjort en commit helt enkelt till GitHub. Så om man nu väger samman de här två olika momenten, så är det alltså 104 som har lyckats göra det här fullständigt. Och man kan ju tänka sig liksom att om man nu är aktiv på kursen, så är man i alla fall, borde det vara 148 som har gjort det här, men nu är det inte riktigt så, va? Men på torsdag då 8.00, då måste man ha gjort det här fullständigt. Ja. Det här är bara för grundläggande programmering, så att det som Rune kommer att berätta på sin lektion exakt. Frågan gäller här, liksom, gäller det här bara grundläggande programmering, alltså 1DV021? Ja, det gäller bara 1DV021. Vad som händer och sker i andra kurser lägger inte jag mig i. Utan det gäller enbart alltså 1DV021, en grundläggande programmering. Men det är några till som behöver göra det här fullständigt i alla fall, va? Ja. Kan man gå till det sen efter lektionen och kolla om det har gått igenom, att det funkar? Nej. Ska man prata med dig om det, alltså, hur kontrollerar man det här på egen hand då? Man behöver inte fråga mig för att göra det. Ja, man går in och tittar, har jag gjort ett gruppval helt enkelt? Mm. Det är som så att har jag committat någonting, har jag gjort en push upp till något av de reporna som finns i organisationen? Ja, det har jag. Okej, okay, fine, bra. Så det är ingen riktig bekräftelse någonstans som man får? Frågan gäller om det finns någon, nej, man får ingen bekräftelse, men får man däremot ett mejl som säger att man har blivit avregistrerad från kursen, och man tycker inte det där stämmer, då får man ju höra av sig till kursledningen. Men nej, ni kan inte komma, för jag har inte lust att svara på 104 eller 148 stycken om det här är okej eller inte. Utan lita på er själva. Har ni gjort de här två sakerna som ni ska göra då enligt det här? Då har ni svarat på det andra uppropet. Frågor runt omkring detta? Kan bara nämna det att det är några som har uppmärksammat att kursen har börjat lite sent och kanske inte har gett kursledningen den informationen som de behöver. Så sent som för en 20 minuter sedan så genererade vi upp repon för sena kursdeltagare. Är man sen med det här, okej, okay, då har man kortare tid på sig såklart att fixa till och göra en commit och allting sånt där, utan det är liksom, man får ta ansvar för sina egna studier. Men det är bara att lägga på en rem då och se till att göra de här sakerna som krävs för att man ska räkna som att man har besvarat det andra uppropet fullständigt. Och det här kan jag säga, det här kommer se väldigt olika ut i olika kurser. Det finns olika krav på liksom hur man liksom gör det här andra uppropet. Så här ser det definitivt inte ut i Runes kurs.
till exempel, utan det görs det väl kanske på något annat sätt. Alla lärare, kursansvariga, är tvungna att göra ett andra upprop. Eller vad det nu heter, det finns något annat snajsigt namn på det här nu för tiden. Men skitsamma, andra uppropet kallar vi det. Det är nytt för i år eller? Nej. Jag har alltid kört med det här för jag vill ha koll på vilka det är som läser min kurs. Vilka resurser som man behöver avsätta och allting sånt där. Sen finns det andra som inte bryr sig. Och det tycker de som håller pengarna på universitetet är jättebra, för vi får pengar för varenda huvud som är registrerad på kursen, och avregistrerar inte dem. Så tjänar vi pengar på sådana som inte är här. Sådana är inte jag. Men vi ska ramla in på föreläsning 4 här är tanken. Jag uppdaterade precis innan föreläsningen här materialet som jag ska gå igenom här, för det var 20 bilder från början. Men förra året då hann jag bara hälften. Så fick jag tvungen att lägga in en extra föreläsning. Och den där extra föreläsningen, det är föreläsning 5 det. Så den här är uppdelad i årets utgåva, men alltså jag hade glömt att uppdatera bildspelet. Så ja, beroende på när ni hämtade hem det eller kikade på det, så kanske det är fler bilder än vad jag tänkte gå igenom här idag. För det som vi ska ta ägna oss här idag, det är just de här nyckelorden som står under föreläsning 4. Så det handlar om arrayer. Vad det nu är för någonting. Och föreläsning 5. Det handlar om objekt. Det här var en och samma föreläsning tidigare. Jag har delat upp det här i 2. Men då kommer vi in på lite olika begrepp här då, som en array. Vad är det egentligen? Vad är en värdetyp? Vad är en referenstyp? Det blir jätteviktigt att hålla koll på det här. Och sen så lite olika metoder som vi kan göra runt omkring när vi jobbar med arrayer. Sortera dem och filtrera dem och vad det nu är för någonting. Och vi ramlar väl även in på lite arrow functions också, skulle jag tro, här vad det lider. I kurslitteraturen så är det egentligen kapitel 4-5 som det här berör. Kanske inte är speciellt djupt beträffande kapitel 5, men där finns det lite under rubriken då higher order functions, hur man filtrerar en array, hur man transformerar en array, vad det nu innebär, och hur man till exempel kan summera alla värden som finns i en array med hjälp av en metod som heter reduce. Det hittas under kapitel 5. Det kommer vi avsluta med de här olika metoderna som man kan jobba med när vi har att göra med arrayer. Men det är huvudpunkten här, det är de här rubrikerna som finns i kapitel 4. Vi tar inte alla rubriker som finns i kapitel 4 idag. Det är lite mixat arrayer och objekt under kapitel 4, utan det är de här som jag tänkte jag skulle ta och veva igenom. Det här kapitel 4, det tänker jag alltså både objekt och array. Vi ska bara prata array här idag. Det kan ju tyckas vara lite dumt att göra på det här viset, och det är mycket möjligt att det är det också. Men för en array är ett objekt, och då måste man kanske veta vad ett objekt är innan man vet vad en array är. Men nej, vi gör det inte, utan vi kör array först. Vi gör det på lite traditionellt sätt. Så, valda rubriker i kapitel 4 behandlar alltså dagens föreläsning. Jag brukar alltid försöka göra som så att jag brukar hjälpa er att ställa frågor, alltså på något sätt. Introducera ett problem och vad är lösningen på problemet? Istället för att bara rapa upp egentligen, vad är en array egentligen, bla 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 bla. Alltså vad har man där till? Vad är det för något behov av det? Och det är den här egentligen som är bakgrunden till det där. Hur hanterar flera värden? Jag menar, hittills när vi har pratat, då har vi pratat om tal, number, om text på olika sätt, string, va? Om någonting är sant eller falskt, det är boolska värden. Det är ungefär de 3 sakerna som jag har jobbat med hittills på det ena eller andra sättet. Va? Men vi hade ju här, alltså där vi... Vi kan bara ta det här, det är ju bara ett fånigt kalkylark här. Men här finns det alltså
information om, ja, om man ska vara petig, så är det information om 165 registrerade studenter, eller som har varit registrerade eller som är registrerade. Så varje sån här rad representerar alltså en student. Så det här innehåller information om 165 studenter. Då kan det vara intressant med förnamn till exempel, va? Hur gör vi en sån sak med den kunskap som vi har nu då? Om jag ska lagra information om 165 studenters förnamn. Ja, men det kan man väl börja då. First. Eller kan vi ta så här då. Eftersom jag var student också så. Student. First. Name. Sen hade vi ju en till då. Och så vidare. Tills vi har 165 sådana här variabler. Va? Det är inte riktigt lättarbetat. Ens på den här nivån med så få. Tänk om jag hade 1 miljon studenter helt. Det kan ju vara en sån här MOOC-kurs då. Alltså Massive Online, Open Online Course. Där man har väldigt många kursdeltagare. Men det funkar ju inte att göra på det här sättet. Vi måste lösa det på något annat sätt. Alltså. Vill jag på något sätt hantera flera värden som är av samma typ ungefär. Då, eller som betyder ungefär samma sak. Har samma innebörd. Ja, då måste jag göra någonting annat än att skapa en variabel för varje värde. Jag vill kunna hantera flera värden på en och samma gång egentligen. För det blir ogörligt att jobba med att skapa. Då måste man skriva lätt framför också då. 165 separata. Variabler. Nu har vi skrivit 1 och 2 och så vidare där, så vi får börja med den första där. Vi får hitta 0 då. Det funkar ju inte liksom. Vi måste ha en annat sätt att hantera det här på. Och för det är ju det här problemet. En variabel kan bara tilldelas ett värde. Om vi nu tittar på en funktion då, så kan den ju bara returnera ett värde också. Den kan ju inte returnera flera då. Så hur löser vi det här? För ibland har vi ju behov av att kunna knyta på något sätt en mängd uppgift till en och samma variabel. Ni kan ju ta och fundera lite på hur spär ni åt om ni har varit och handlat, säger vi. Och så har ni 20 varor som ni ska ta med er hem. Hur många gånger måste ni gå mellan affären och hemmet? För att få hem allting. En gång. En gång, okej. Okay. Vi får svaret en gång här. Varför det? För att du kan bunta ihop dem. För du kan bunta ihop dem och lägga dem i? En påse. En påse. Det är ju lysande. Då kan vi alltså ta vår hand, gripa tag i den där kassen, påsen och bära hem alla 20 varorna med en enda resa. Eller, ja. Hade jag inte haft en kasse då? Nu har jag fått göra då. Ja, då har jag fått, om det har varit otympligt nu då, säger vi då. Då har jag fått gå där mellan 20 gånger. Jag var tvungen, eller har jag fått lägga upp lite kompisar då, liksom 19 stycken som var och en hade fått komma då, liksom ta en pryl med hem till mig, va? Men det är ju tur att vi har en påse, en kasse då, som vi kan stoppa ner alla 20 varorna. Eller 5, eller om det var 15, eller hur många det nu är. För storleken på påsen, kassen kan ju variera lite, va?
samma sätt är det faktiskt här när vi programmerar också. Vi har möjlighet liksom att skaffa oss en kasse, en påse som vi kan stoppa ner massa varor i. Eller värden är det visst, va? Och det är det här som kallas en array. Så finns det ett annat sätt som man kan se på det här också. Och det är som man jobbar med någonting som heter objekt. En array är ett objekt, att den är lite specialiserad. Vi kommer prata om objekt i nästa vecka först. Men det är också en sån här, kan man säga, behållare för namnvärdepar egentligen som man kan använda sig av. Men vi kommer då att jobba med arrayer här idag. Påsar då. Vad menar du? Tar ju din näve och griper tag i den där påsen, va? Okej, vad heter motsvarigheten nu när vi programmerar då? För när jag ska gripa tag i en array då? Ja, det är en referens helt enkelt. Så jag måste på något sätt gripa tag i den här arrayen också. Det är då som man har en referens. Men en array, hur som helst, det är någonting som kan innehålla flera värden. Okej, vad är en array då? Ja, här har vi ett gäng värden här nu. 12,6, 18,7, 9,8, 13,2, 14,4 temperatur. Säger vi att det där är lite småkallt, men okej, temperaturer. För jag kan alltså använda min array precis som en påse och samla på massa saker. I det här fallet så är det då värden som är av typen number. Man ska alltid försöka ha samma typ av värden i en array. Man kan ju mixa också, men det kommer lite längre ner här. Varför det inte kanske är så bra, men vad är då värdet då? Okej, det är, vi har klumpat ihop fem värden i det här fallet, va? Och det här indexet, vad motsvarar det i verkligheten, ska jag säga? Storgatan har varit på tapeten tidigare, va? Det är ju inte som så att varje hushåll har en egen gata. Utan man har ju ett rums, eller vad säger, gatunummer också, va? Och det är precis på samma sätt när det gäller arrayerna också där. Att vi har ju vår gata här, värde heter gatan. På vilket nummer bor värdet då? Ja, det är det som indexet talar om. Och som ni ser här så börjar det på 0 och inte 1. Nollbaserat index kallar man det här. Så det första värdet, det ligger alltså på 0 då. Så jag menar, okej, jag tror inte det är någon som någon gång har bott på Storgatan 0 utan Storgatan 1. Men tycker man att det är jobbigt med att nollbaserat index, tjena mittbena, då kan ni sluta läsa kurser i C-lärda språk och fokusera på Pascal istället. För det här är det ettbaserat index, eller var det i alla fall för 20 år sedan eller 25 år sedan när jag läste det. Men nollbaserat index i alla fall. Och varje sån här liten ruta då som innehåller ett värde, det kallar man ett element. Så i det här fallet då, så hur lång är arrayen brukar man ibland säga. Vad är den för storlek? Och det betyder egentligen hur många fack finns det för att liksom, stoppa in data i den. Och varje sånt där fack, det kallas alltså ett element. Så jag kan alltså, hur lång är den här arrayen då? Ja, den är 5. Ja, den har alltså 5 element som den har. Jag kan ju skapa en array som innehåller 50 element, eller 1 miljon, eller 3438. Det beror på situationen som sådan, hur stor en array behöver vara. Men hur som helst, med hjälp av de där indexen då, som är 0, 1, 2, 3, 4, det är alltså alltid heltal. Det börjar alltid på 0, man hoppar inte över något index eller något sånt, de ligger i en enda följd. Så med hjälp av ett index så kan jag hämta ut ett värde från arrayen. Så värden som på något sätt hänger ihop, som i det här fallet temperaturer, till exempel då, som är av typen number, de passar jättebra att stoppa in i en array. Ett dåligt exempel på hur man kan använda en array, det är det som vi hittar lite längre ner. Där vi har en array som innehåller element vars värden är av olika typ. Så det allra första som vi har här, det är ett number. Sen så följer en string och sen så följer ett boolsk värde, va?
tre olika typer helt och hållet. Det här är inget bra sätt att använda en array på. Det ska jag skriva bör undvika, så skulle jag påstå så att det här är något som man brukar kanske kalla till och med bad practice. Alltså ett väldigt dåligt exempel på hur man ska använda sig av. Då finns det bättre sätt i så fall om man nu skulle vilja lagra den här typen av information, nämligen att använda ett objekt, men då kommer vi till så, det kommer vi för till först i nästa vecka. Men i JavaScript är det helt tillåtet, alltså i språket, att göra sådana konstruktioner som ni hittar längst ner. Men bara för att det är tillåtet så behöver man inte betyda att man bör göra det eller ska göra det. Hänger ni ungefär med på konceptet, om jag säger övergripande, liksom idén med det här då? Alltså att vi på något sätt kan skapa en samling, och den här samlingen kan innehålla flera värden. Men jag kan referera till samlingen med min hand, så att säga, eller vad det nu är för någonting. Va? Med hjälp av den här referensen, handen till kassen, så kan jag alltså påverka kassens innehåll. Jag kan stoppa i fler saker i kassen. Jag kan ta och leta igenom kassen för att hitta någonting som är specifikt, och jag kan ta bort saker ur kassen också. Ja. Och det är precis de sakerna som jag också kan göra med en array då. Men okej, okay, hur skapar man en kasse då? Ja, det behöver vi inte gå in på, det är inte intressant i den här kursen, men hur skapar man en array? Det är ju frågan då, för jag menar, det här skiljer sig ju lite då i förhållande till hur man gör saker och ting. När vi har jobbat med talnummer, när vi jobbar med texter, string, när vi jobbar med saker som är sant eller för hans boska värden. För jag menar, i det fallet så det enda som vi har gjort där, det är ju just ett exempel som vi hittar här. Jag ska inte ta det. Ta ett heltal istället. 42 var det annars. För det som vi gör här nu då, det är att vi skapar en variabel och så tilldelar vi det värdet 42. Va? Hur ska jag då göra när jag jobbar med en array då? Ja. Jag har lite olika alternativ att göra det här på, och de som är överst visar det här då med en array-literal. Det är det som man brukar i JavaScript-världen tycka att det här är det rekommenderade sättet. Och det är det rekommenderade sättet, helt enkelt. Man kan också skapa det här med ett nyckelord som heter new, men jag ska inte gå in på det, för det kommer vi in på först nästa vecka. När vi pratar lite mer om runt omkring objekt. Men jag vill bara visa här liksom att det finns andra alternativa sätt till att skapa det här. Då kan man fundera lite på, okej, okay, det blir samma slutresultat oavsett vilket sätt som jag gör de här på. Det blir en array i slutändan, men det är bara att den ser lite annorlunda ut kanske. Beträffande hur många element som skapas och så vidare. Och det är därför som man inte rekommenderar att man ska skapa array med new array. För det är så svårt att förstå hur den här komplexa konstruktionen fungerar. Ja, jag var lite spydig. Ja, det är inte så svårt att förstå. Men det är mycket, mycket enklare att förstå den som är överst. Så där börjar vi. Sen är det väl självklart så här, springer man på ett exempel som kanske är jätteintressant, där de jobbar med array precis på det sättet som ni letar efter, som kanske funkar i er egen lösning då, bara ni behöver fixa till lite små saker, då ska man för skjutsningen kunna ta till sig och förstå det här också. Såklart, även om man kanske själv inte skriver koden på det viset, så är det viktigt att man kan ta till sig hur andra eventuellt skriver sin kod. Va? Men när vi skapar vår påse, vår array, då jobbar vi med hakparenteser. First stage. Ja. Nu kan vi hålla koll på en students ålder.
Nu kan vi hålla koll på ett godtyckligt antal åldrar som studenter har. Lägg märke till namngivningen här också. Va? Nu är det plurtal, plural. Student ages. Medan vi har den övre där och vi bara har ett enda värde, student age. Det finns en orsak till att inte ha variabelnamn som heter airplane här. Det heter likadant i plural som i singular. Men det är ju en annan historia. Student ages. För det där talar om namnet här, att den refererar till en samling med värden. Medan student ages har värdet 42. Det här är två fundamentalt helt skilda saker. Om vi nu tittar på hur vi är tvungna att hantera det här när vi programmerar. Och det här är superviktigt att inse. Och bli inte så rädda nu om det är som så att fast han fattar ingenting av det här och kanske fattar mindre än så 15.00 idag. Det kanske är som så att ni förvirrade fast på en högre nivå jämfört med hur det är nu. Men vi delar in våra variabler egentligen, eller våra värden, i två stycken huvudgrupper. Det som vi kallar värdetyper. Och det vi kallar en referenstyp. Och en array, det är ett objekt i botten och det är en referenstyp. Vad betyder det här då? Det kommer vi fram till längre fram. Men jag väljer att redan nu presentera de här två begreppen. Så med hjälp av hakparenteserna så kan vi alltså skapa då en tom array. Jag kan i samband med att jag skapar en array med hjälp av den här hakparentesen, med det som kallas en array-literal då, även ge den värden, startvärden från början. Jämför det här med att det finns en massa tjänster idag, om vi återvänder till det här handlandet och affärerna då, så kan man ju stå där efter kassabandet med sin tomma kasse. Det är det som det är, den där tomma arrayen, va? Och så stoppar man i varorna. Eller så kan man gå till affären direkt och stå där och vänta, så kommer de utbärande med de två kassarna som jag har handlat online, eller om det nu ingår i någon matkassa eller någonting sånt där. Va? Det är redan färdigpackat och klart. Det är det som ni hittar där nere där som står cars. Så då skapar vi så en kasse med, som redan har ett innehåll. Här skapar vi en array som redan har ett innehåll då. Så här ska jag kunna stoppa in då 18, 23, 31, 19 till exempel, 22 säger vi där på slutet. Okej, då har vi skapat en array här som innehåller 5 element. Dess längd säger man, eller dess storlek är 5. Den innehåller 5 element. Tusen också. Så. Och när jag skriver ut en array, ja då kommer den ut med hakparenteser och allting, så kan man se innehållet i den rakt upp och ner. Så då kan jag skriva ut hela arrayen här på det här viset om jag nu skulle vilja göra det. Men vi har alltså två alternativ.
egentligen. Om vi nu jobbar med array-literaler. Antingen ser jag till att skapa en tom array. Eller så kan jag välja att skapa en array som redan innehåller ett x antal element. Vad som nu kan vara lämpligt. När jag väl har skapat en array, då kan jag förändra dess innehåll. Jag kan hämta ut värden ifrån den. Jag kan lägga till, jag kan ta bort saker och ting. Jag kan sortera den, jag kan göra en väldigt massa olika saker här. Ja. Förlåt? Varför skulle man vilja ha en tom då? Ja, det är ungefär som när du står där vid kassabandet. Du tar tag i en kassa som är tom och sen så börjar du lägga i saker när du väl passar. Så jag kanske från början inte riktigt vet vad min array ska innehålla, utan jag samlar på mig en massa saker under resans gång. Och då vill jag börja med en tom array och sen så lägga dit allt värden till den här tom arrayen allt eftersom jag får tag i den. För det är väldigt sällan när vi skriver våra program som vi vet exakt vilket data det är som jag ska behandla. Jag menar, ponera här nu att jag ska räkna ut medelvärdet för nästa månads temperaturer klockan 12 på dagen. Då vill jag skriva ett program för det redan idag. Då måste jag på något sätt hämta in alla de här temperaturerna, stoppa in dem i en array och sen så göra någonting med det där för att räkna ut medelvärdet då. Jag vet ju då att nästa månad, vad är det för nästa månad, oktober, 31 dagar, då behöver jag 31 element. Men vad respektive element ska ha för något värde, inte en susning. Men då vet vi lite om hur man skulle kunna ta och skapa en array. Sen kan vi arbeta med den här arrayen också då. Och vi kan väl ta det där då. Exemplet där som vi har här. Och sen så ska vi hämta ut värde, vi ska förändra värde, vi ska ta reda på hur många värden vi ska ta och iterera igenom. Okej. Okej, då har vi våra temperaturer här. Det är 5 element. Värdena är 12,6, 18,7, 9,8, 13,2 och 14,4. Okej då. Jag brukar säga som så att man ska rita sina program eller skriva ner dem innan man sätter sig vid tangentbordet och sådana här saker. Men vad ska man ha för någon bild av det här då? Hur ska man tänka runt omkring det här? Hur ritar jag det här då? Jag kan ju bara presentera för er på det viset som jag ritar här va? Sen får ni bilda er egen uppfattning om hur ni själva vill fundera och tänka runt omkring det här. Men ja, det är väl helt enkelt. Här har vi min array som innehåller 5 element. Och de här arrayerna, den innehåller då 12,6, 18,7, 9,8, 13,2 och 14,4. Det är det vad min array innehåller va? Det är min kasse. Men för att kunna hantera kassen så måste jag grabba tag i den med handen va? Hur grabbar jag tag i den där då? Jo, det gör jag ju med hjälp av min variabel. Sätter jag inte ett likhetstecken utan jag bara ritar en pil där istället. Så att den refererar till den här arrayen. Det är en himla skillnad mot let my value lika med 42. Okej, okay, jag ger my value värdet 42. Nu har my value värdet 42.
My value är lika med 40, tilldelas 42 där. Det är ju alltså en värdetyp här. Man ger variablen värdet. Ja, vad skjutsingen är. Har vi ju en tilldelning också. Vad är det för någonting vi tilldelar då? Ja, om man nu ska lyfta verkligen på huvuden här och tala om hur saker och ting fungerar, så kan man säga som så här. Att någonstans i datorns minne så finns den här arrayen, va? Okej? Okay. Jag undrar var någonstans den finns då. Ja, det är det som den här tilldelningen gör. Den talar om för temperatures här. Var någonstans i datorns minne finns den här arrayen? Vi får en referens till den minnet. Och på den platsen där finns de här fem elementen efter varandra. Plus lite annan information som vi inte ska gå närmare in på. Vi får en referens till en plats i minnet. Referenstyp. Referensvariabel kan vi kalla temperatures i det här fallet. För den håller inte värdet i sig, utan den håller adressen till i minnet där den här datat befinner sig. Så den refererar till en array. Den har inte något egentligt värde i samma bemärkelse som myValue har värdet 42 här. Jag visade med konsol.log hur man kunde ta och skriva ut alla elementens värden i konsolfönstren som ni ser där nere där, va? Men om det nu är som så att jag till exempel vill skriva ut det där värdet. Enbart det värdet. Jag menar den här 18, 23, 31, 19, 22, då skrev vi ut alla värdena i en array, va? Det är ungefär som att gå på Storgatan och knacka på varje dörr. Men nu vill vi knacka på den fjärde dörren på Storgatan. Det inringade värdet där 13,2. Med andra ord, jag vill hämta ut det värdet. Frågan är bara, hur får jag tag i det värdet? Ja, vi tar och skriver ut det här med en gång. Ja. Jaha, sorry. Jag har handtaget, handen i kassen, va? Okej, motsvarigheten här är temperatures, så vi måste använda den referensvariabeln då. Eller ibland kan man se uttrycket array-variabel också. Ibland så använder jag mig också av det. För den refererar då till den här arrayen då, så temperatures. Okej, okay, hade det varit det tredje huset på höger sida på Storgatan, så hade det varit Storgatan 6, va? Det skulle ha gått till typ någonting sånt. Men hur sjutton talar jag om att jag vill ha ut det fjärde elementets värde här då? Ja, då jobbar vi med hakparenteserna igen här. För med hjälp av hakparenteserna kan jag tala om på vilket index jag kan hämta värdet från. Så om jag vill ha ut det fjärde värdet där, vad ska jag skriva inom hakparenteserna för att få ut det fjärde värdet? Vi har fått förslag på 3. Är det någon som har någon annan uppgift eller uppfattning? Typ index. Index, okej. Okay. Mm. Någon annan idé? Det är värdet 3. Men okej okay då. Lite plåster på såren då. Det är väldigt sällan som man hårdkodar in vilket index man ska hämta utifrån, utan man jobbar ju oftast med någon variabel som pekar ut vilket element det är som man är intresserad av. Men. Vi hårdkodar in en trea så slipper vi bli förvirrade. Än mer.
För då gäller det att hålla koll på, okej, vi hade ju det här som nollbaserat index, så 0, 1, 2, 3, 4. Eftersom det är nollbaserat index ska vara ute i fjärde värdet så blir det index 3, va? Och mycket riktigt så får vi ut det fjärde värdet här nu då, 13,2. Va? Så med hjälp av den här konstruktionen då, namnet på referensvariabeln, temperatures, och sen hakkantesen och sen talar vi om vilket element i sekvensen eller i vår samling här nu då, som vi vill hämta ut. Om du har 1000 olika värden då blir det inte väldigt komplicerat. Om jag har 1000 olika värden då, liksom, om jag har en array som innehåller 1000 olika här då. Ja, men oftast när man jobbar med det här så jobbar man ju med att leta upp saker och ting, filtrera ut information eller vad det nu kan vara för någonting man vill göra. Eller så jobbar man just med index rakt upp och ner. Man hårdkodar ju inte att jag vill hämta ut det på 648 elementet eller någonting sånt där, va? Men jag kan alltså hämta ut ett element i alla fall genom att jobba med hakparenteserna och sen så det indexet som det elementet har som jag är intresserad av. Om det nu är som så att vi har råkat göra någonting tokigt här då när vi skapar vår array här, då går det att förändra innehållet i den här arrayen. Ja, jag kan både lägga till nya element, jag kan ta bort existerande element och jag kan förändra elementsvärden. Och då jobbar man med hakparenteser igen här. Och då fungerar det här precis som vilken tilldelning som helst av vilken variabel som helst som ni har jobbat med hittills. Bara att vi talar om vilket element det är med de här hakparenteserna. Men sen så ett tilldelningstecken och sen det värdet som vi vill sätta det här till. Jag tar och skriver ut hela arrayen här nu då för så att ni ska se att det med sand bara är ett. Jag ska stava rätt också. Så ni kommer se här att det är bara ett enda element som kommer påverkas här, va? Så det är som, och det här är ju smart då när man sitter och jobbar med det här, man har skrivit koden och sen så, så ska man på något sätt, aha, hur påverkas de här olika variablerna, arrayerna, vad det nu är för någonting av koden som jag har skrivit. Så med andra ord så är det ju bra för att man exekverar och kör koden i huvudet innan man så att säga gör det och ser, aha, jag fick det resultatet, det var ju spännande. Så vet man inte om det är rätt eller fel. Så det man kan göra lite när man sitter och kodar rent allmänt, och det här är kanske ett lite löjligt exempel, men jag gör det i alla fall. Vad är det som borde skrivas ut här? Jo, det är ju 13,2. Och vad är det som borde skrivas ut här då? Ja, det är ju faktiskt det där som borde skrivas ut, men vi har ju ändrat på ett av värdena. Nämligen det fjärde elementets värde, så det borde vara 4.2 där, va? Nu vet jag ju, alltså nu kan man ju följa exekveringen av koden och lista ut, jaha, det är det här resultatet jag vill ha. Och får jag inte det här resultatet, okej, koden exekverar men den gör ju inte rätt saker i så fall. Så man måste ju alltid veta, för annars vet du inte om programmet funkar. Så vi kör väl det där. 13,2 kommer ut, för då har vi ju inte ändrat på värdet, va? Utan 13,2 hittar vi ju där och det är ju det värdet som vi plockar ut. Sen så ändrar vi ju på det till så att den blir 4,2, så vi skriver över det värdet med 4,2 och när vi skriver ut alla temperaturerna så mycket riktigt så står det 4,2 där, va? Fungerar.
Nu ritar jag kladdar jag här på tavlan eller på i programkoden här, men det är därför jag tycker det är bra liksom att ha papper vid sidan om där man sitter och ritar upp det här liksom och steg för steg hur påverkas det, för då får man en helt annan förståelse för det. Och likadant om man nu kör med en debuggen också, så kan man ju också se det här och se hur datat förändras. Kom loss då. F5 då, i mitt fall. Så är ju den såklart undefined, för jag har inte exekverat den här satsen än, va? Så då exekverar vi den satsen. Okej, vi har en array som innehåller 5 element. Det får vi direkt här i debuggen. Och sen har vi då 12,68 och så vidare där. Som tusen visar den inte hela. Nej, det gör den inte. Okej då, då får vi titta på en element för element då. Jag har det så uppzoomat här så vi kan ju inte se allting här. Fan också. Men vi har ju våra 5 värden där hur som helst. Vi tar och skriver ut det tredje värdet och det är ju 13,2 som ni ser, va? Här, det är ju 13,2 som vi har där, så det borde komma ut 13,2 i fönstret och det gör det också. Sen förändrar vi det tredje, eller rätt sagt det fjärde elementets värde, för det ligger på index 3. Så nu då, när den här satsen exekveras, då borde vi se en förändring här. Okej, det förändrades till 4,2 och när vi skriver ut allt ihop så borde det bli hela den här arrayen med dess 5 värden, varav 1 är förändrat jämfört med när vi skapade arrayen. Stoppar vi debuggen så vill jag inte se det som det finns till vänster, så klickar jag 2 gånger där. Så ser vi bara programkoden. Men med hjälp av hakparenteserna så skapar jag en array. Jag kan hämta ut 1 värde från arrayen. Jag kan påverka ett elements värde. Och alla de här fallen så jobbar jag med hakparenteserna för att göra det här. En avslutande sak då som jag glömde bort här. Nämligen, hur bär jag mig åt om jag vill gå igenom en array värde för värde för värde? Ja, här är ju klockrent att använda en for loop då. Traditionellt kan man göra på det här viset, därför att vi vet ju hur många element en array innehåller, för det kan jag faktiskt fråga arrayen, hur många element innehåller det. För det finns nämligen en egenskap som heter length som kan använda mig av, och den talar om, ja, jag innehåller 5 element, jag innehåller 38 element, jag innehåller 1,438,734 element. Längden. Så length, den ger längden på arrayen, hur många element den har helt enkelt. Och ska jag loopa igenom en array element för element då, så tar vi en vanlig hederlig for loop. Vi ska inte göra så, jag ska skriva för hand. Let i. I står för index. Och nollbaserat index så vill jag gå från det första till det sista elementet och börja på index 0, va? Och så länge som i är mindre än längden på arrayen, och okej, arrayen var temperatures.length. Det är ju villkoret, och sen så hur mycket ska jag räkna upp varje gång då? Jo, i plus plus, så jag ska öka dess index med 1. Och sen så kan jag bestämma vad det är för något som ska hända med varje element. Ja. Det är bara en liten fråga. Jag såg att du använde semikolon där. Ja. Vi skulle ju undvika det. Man ska ju undvika att använda semikolon som avslut på satser. Men i vissa fall så måste jag skriva semikolon. Och forloopen är en sådan konstruktion där jag måste göra när jag skriver forloopen på det här viset. Det är liksom... Det bara är så. Och vill jag då ta och skriva ut de här värde för värde. Okej.
Då kan jag väl göra det då. Skriver jag dit 0 där bara rakt upp och ner, då får jag ut det första elementets värde gång på gång på gång här. Men det är ju inte det jag vill. Jag vill ju att det ska komma ut det första, det andra, det tredje, det fjärde, det femte. Så istället för 0 där skriver jag dit ett i, för i värde går ju från 0 till och med 4. Eller om jag ska uttrycka mig snarare som så kanske, att det går ju från 0 till och med längden på, eller till längden på arrayen, inte och utan till längden, det är därför det står mindre än här. Så kör vi det här, så borde det bli som så att vi får ut dem på separata rader här, eftersom det är det som åstadkoms på rad 12 i det här lilla exemplet. Om jag nu skriver in ett värde här som är större än antalet element som finns i arrayen, då, vad händer då? Kan man ju fundera på. Behöver ni inte fundera längre, utan det ser ni. Ja, om man inte kan hitta något värde, liksom vi gått utanför arrayen, så det finns inga fler element i arrayen, då skriver den ut undefined. Till skillnad mot många andra programspråk som kraschar om man går utanför liksom en arrays. Element, antal element, utan här blir det bara undefined rakt upp och ner och sen så är JavaScript lycklig och glad. Men, nu är det hög tid för en paus och vi tar 10 minuters paus och kör igång vid 20 över. Vi ska ta och fortsätta med våra arrayer. Längst ner på den här bilden så ser ni en länk då till det som heter då array då, och det finns på MDN då. Var inte rädda för att läsa dokumentationen. Här hittar man en jäkla massa faktiskt. Om inte annat så hittar man kanske information som gör att man kan söka vidare också. Om inte man får det svaret som man själv har någon glädje av. Då får man reda på begreppsvärden och lite sådana här saker och då blir det enklare att söka information också. Så läs gärna dokumentationen över de olika typerna av konstruktioner som finns här, som arrayer och vad det nu kan vara för någonting. Ja, då är jag tvungen att ramla in på det här med värdetyp och referenstyper, för det här måste man ha, på något sätt ha en förståelse för. Så vi börjar väl med ett litet enkelt exempel då, förhoppningsvis är det väl enkelt i alla fall. Jag ska bara fixa till det lite. Det här är ingen kuggfråga som jag kommer ställa runt omkring den här koden, utan det är... Tycker ni att det är självklart så grattis, för det ska det vara förhoppningsvis i alla fall, va? Då kan man ju resonera runt omkring den här koden på lite olika sätt, men ungefär som så alltså att man kör den själv i huvudet. Vad bör det bli för något resultat här? Nu har vi hållit på några veckor och det förhoppningsvis blir det lättare och lättare och lättare för er att läsa och förstå koden. Så han är inte helt utlämnade till att köra programmet för att lista ut vad det gör för någonting egentligen. Så vad är det för någonting som händer och sker här? Och är det inga tricks och fix på något sätt, inga lurigheter här, eller det är inte meningen i alla fall. Men vi börjar med rad 3 och 4 där vi skapar 2 stycken variabler. Dog age tilldelas värdet 7. Och då springer vi på till rad 6. Och frågan är här, vad är det som kommer att skrivas ut? Ingen kuggfråga. Det här ska alla kunna svara på. Sju. Med ett litet frågetecken efteråt, men det var inget frågetecken, utan det kommer att skriva ut värdet 7. Och vad är det för någonting som händer sen? Jo, vi tar det värde som dog age har och tilldelar det till cat age. Okej?
Det som händer härnäst är att vi ger catage värdet 3. Alla är med så långt. Okej, vi skriver ut det värdet som catage har. Vad skrivs ut? 3. Klart och tydligt. Vad skrivs ut när vi skriver ut dog age? 7 också. Är alla med på det? Nej. Vad är problemet? Vi fick ett nej här. Catage och dogage är samma. Okej. Det korrekta svaret här är 7. Eftersom det här är värdetyper. Jag tror det är kurslitteraturen som använder de den här modellen som jag ska använda mig av för att förklara det här, eller rita upp det här, hur det fungerar egentligen. Va? Jag menar, ni sitter där med jättemycket minne i era datorer, och när ni exekveras den här koden så kommer det vara som så att det läggs upp någonstans i minnet. Va? Och vi ska titta på ett litet tvärsnitt ur det här minnet. För när vi exekverar det här programmet här nu då, så kommer det vara som så att de här värdena som dogage och catage har, det läggs någonstans i minnet. Och den här delen av minnet, det kallar man stacken som de här använder sig av då. Så jag ritar upp stacken här. Och det här är ju hela minnet plus, ja, den är ju jättelång den här, va? Den är ju flera kilometer hög den här stapeln. Men någonstans här så läggs, ser ni när jag ritar med blått eller? Jag kanske ska ta grönt istället. Sen när vi skapar en variabel som vi gör där på rad 3, så går det åt 64 bitar av datorns minne på stacken för att hålla det här värdet. Så någonstans här så lägger vi beslag på 64 bitar, det symboliserar så där, och sen så ger vi den värdet 7, och sen så har vi kopplat dogage-bit, va? Okej. Okay. Sen därefter så gör vi plats för ytterligare ett number då, den får ju inget värde, catage, så egentligen så innehåller den värdet undefined, eller den innehåller värdet undefined, va? Vi har inte gett den något värde. Så den här innehåller ju undefined, ska det stå där, jättefint. Och vad händer när vi kommer då? Vi hoppar över rad 6 där, för det enda som den gör är att den hämtar ut det värdet som dogage är kopplat till, det vill säga 7, och skriver ut det i konsolfönstret eller terminalen, va? Och sen så närmar vi oss det som är frågan här på rad 8. Det som skiljer en värdetyp ifrån en referenstyp. För det man gör här nu, det är att ta det värdet som dogage har och lägger det på catage. Så det blir ju 7 det. Två helt separata olika värden, va? Sen så på nästa rad här, vad händer där? Jo, där så tar vi och skriver över det gamla värdet som catage har med det nya. Så bort med det gamla och in med det nya. De påverkar inte varandra på något sätt. Det finns ingen koppling överhuvudtaget mellan catage och dogage. Okej? Okay. Värdetyp. När vi tilldelar det så tar vi det här värdet och kopierar det dit. Va? Sen skriver vi sönder det, men då påverkas inte den ursprungliga 7:an. Måste man alltid göra så? Att man först liksom har samma och sen så gör man det nytt. Frågan gäller här om jag alltid måste göra en kopiering som på rad 8 innan jag liksom ger den ett nytt värde. Nej, det behöver jag inte. Men för att belysa skillnaden mellan värdetyp och referenstyp så gör jag det i det här fallet. Några frågor runt omkring det här nu, att det blir 3 och 7 som skrivs ut.
Alla är med på det här. Mm. Då ska vi titta lite närmare på en array som är uppbyggd faktiskt på samma sätt här nu då. Det var väl tusan. Så. Ska jag bara ta bort lite kommentarer här. Det som jag tänkte jag skulle göra här nu är att rita upp på motsvarande sätt vad det är för någonting som händer och sker här. Och så kommer vi se skillnaden förhoppningsvis mellan en referenstyp och en värdetyp. Så det kommer att bli en liten mellanslag där också. Varför gillar jag? Okej då. Ännu mer. Jag tänkte jag vill ha bort de här röda strecken, för annars så sitter ni bara och funderar på vad betyder det här egentligen. Det var bra att jag fick rum med allting på en och samma sida här. För det som är tanken här nu är att ni ska kunna dra, alltså hitta likheterna och för att förstå skillnaderna, om jag uttrycker mig så. Så det fungerade ju, alltså ni fattade ju hur det funkar det här med dog age och cat age och man ger dem värden och sånt där. Och om vi nu tittar på rad 3 här så hittar vi motsvarigheten här nere, va? Nu har vi ju inget number där på rad 16, utan vi har en array som vi tilldelar istället till den här som heter numbers. Okej? Okay. Och sen så hade vi catgage som inte ger något värde där uppe, och motsvarigheten hittar vi på rad 17 med något som heter figures. Och sen så tog vi och skrev ut dogage här, och här så skriver vi ut numbers. Motsvarigheterna hittar ni väl, likheterna, va? Okej, vad är det för någonting som skrivs ut där på rad 19? Alla siffror, bra. Alltså det är arrayens innehåll som kommer att skrivas ut här, va? 5, 8, 7, 1 och 6. Sen har vi det där på rad 8, där vi hittar motsvarigheten på rad 21. Då kan man fundera på, vad är det som händer här egentligen? Ja. Och sen så förändrar vi ju värdet här uppe, och det gör vi här nere också, där vi förändrar det första elementet i arrayen, och så ger vi det värdet 42. Okej? Okay. Då är frågan här. När jag skriver ut figures här, vad kommer att skrivas ut då? Ja. 42, 8, 7, 1, 6. 42, 8, 7, 1, 6. Får vi på förslag här. Är det någon som har några andra idéer runt omkring det här? Eller ni köper att det kan vara på det här viset? Tyst samtycke, eller vad fan pratar han om där framme? Jag fattar ingenting. Vi går på ett tyst samtycke, tycker jag, för annars är det bortkasta den här tiden som jag har föreläst fram till och med nu. Ni köper det, eller? Ja, det är inga konstigheter sådär då.
Nu är frågan, har vi skrivit numbers här och vad skrivs ut då? Och du får inte svara. Arrayen som börjar på 5. 5, 8, 7, 1, 6. Fem myror fler än fyra elefanter bekant. Brasse är bekant. Fel. Det är inte rätt det där. Det är inte riktigt den sista nu. Kan det vara så att det är typ elementen de här istället, uppdelningen på figures och att siffrorna står på numbers? Uppdelningen är på figures och siffrorna är på numbers. Tänk rätt men uttrycker det lite tokigt. Mm. Men du, jag tror du fattar på något sätt. Bra. Jag tar och ritar upp det här sats för sats, det här sista exemplet, så ska vi se hur det här fungerar egentligen, va? Och felet som man gör när man tycker att, och tror att det där borde vara resultatet såklart, va? När vi skriver ut det här, det är det att man har missförstått den där satsen. Figures tilldelas numbers. Vad är det för någonting som tilldelas här egentligen? För jag menar, det är ju solklart här uppe vad det är för någonting som sker, va? Eller? Men är det inte samma sak som hände här nere på rad 21 då? Ja. Både ja och nej. Det beror på hur vi tänker runt omkring det här. Vi ska se lite om jag kan få er att istället för att skaka på huvudet. Jaha, det är så det funkar. Efter om 5 minuter så här, va? Så vi ska ta och rita det där på nytt igen då. Ja, vi stänger det där. Vi börjar ju inte om de första där, för det har vi redan rätt ut, va? Utan vi börjar på rad 16 och så går vi neråt. Ska jag inte ha de där snedsträckorna där så långt ut, för jag har ingenting att rita på. Så där får det bli istället. I minnet så hade vi ju någonting som hette stack, va? Eller hur? På stacken så hamnar alla variabler. Vi hade ju dog age och cat age, de hamnar ju på stacken, va? Och det är ju likadant med numbers och figures, för de är ju variabler de också. Så om jag bara för att ni ska hänga med på resonemanget, så tror jag vi börjar med de där två satserna likförbaskat i alla fall, va? Men sen så struntar vi i de där, utan och sen så hoppar vi till det där. Okej? Okay. För det var ju som så att vi tog ju dog age som var 7 och sen så hade vi cat age som var undefined. För att det ska bli lite kanske enklare att följa det här, så tar vi en annan färg när vi kommer ner till numbers. Vad har numbers för värde då? Den har ju inte värdet 7. Den har ju inte värdet undefined, men den har ju något värde, va? Det som jag har ritat här nu, den här stapeln då, det är det som man ibland använder det här sättet för att beskriva just stacken som kan innehålla massa värden. Men när vi ska ha lite mer komplexa saker då. Ja, det hamnar ju i datorns minne också, men då hamnar det inte på stacken, utan då säger man att det hamnar på heapen. Som vi kan se som en jättestor säck, alltså, som kan innehålla hur mycket data som helst och lite till. Så vi får ta och rita den ena delen av den här stora heapen här borta. Det är den här som är heap. Och det här som är stack. Det här kan ju innehålla jättemycket, va? Men det här är ju bara 5 element, så det är inte så farligt. Men det spelar ingen roll, den hamnar på heapen i alla fall.
Så på hipen så hamnar ett objekt. Här har vi objektet och det är av typen array. Där har vi vårt objekt. Och det här objektet innehåller då vår array med 5 element. Och det är till det här objektet, array-objektet då, som numbers refererar till. Eftersom det här är en referenstyp. Och för att kunna hantera det här datat då, så krävs det alltid två saker. Nämligen numbers som refererar, en referensvariabel som refererar till array-objektet i sig. Så det är alltid två saker jag behöver. För att kunna bära kassen så måste jag ha handtag på kassen, va? Om jag nu inte bor i USA, för de har inte hittat på handtag där än. Men här i Sverige så har vi ju handtag på våra kassar, va? Och jag måste liksom ha de där handtagen, annars kan jag inte greppa tag om kassen, va? Eller hur? Precis på samma sätt här. Jag greppar tag i det här objektet med hjälp av den här referensvariabeln, va? Så använder den här referensvariabeln för att skicka meddelanden till objektet. Längd, aha, 5 ropar den tillbaka då. Hakparentes, ja, men 0 i, okej då. Ja, okej då, då returnerar den det första elementet 5 då. Elementets värde. Så med hjälp av numbers här nu då, så kan vi kommunicera med det här objektet som finns på heapen. Hur hänger det här ihop med figures då? Ja. Och tittar vi lite närmare på den satsen, vad händer där? Ja, figures. Ja, den är ju undefined också nu, va? För den har ju inte gett något värde. Så den fungerar precis på samma sätt som på rad 4 och let cat age. Men då tittar vi på rad 21 här nu då. Nu är det nu då börjar hända saker här. Det är det som är alltså skillnaden mellan värdetyper och det som är skillnaden mellan värdetyper och referenstyper. Eftersom en array är en referenstyp här nu då, så får det här en liten annorlunda innebörd. Vad som egentligen står här vid numbers. Om vi nu ska börja fundera lite på det här för att ni ska ha något enkelt sätt att fatta det här då måste vi göra det lite svårare. Det värdet som står här, för numbers innehåller ett värde, det är alltså adressen till objektet någonstans i datorns minne. Så det som man gör där på rad 21, numbers, okej, det är en adress någonstans i minnet, va? Och den tilldelas till figures. Så med andra ord, efter satsen på rad 21 så kommer figures att ha samma värde som numbers. Det vill säga samma adress. Och det här får ju då innebörden av att vi har två referenser till ett och samma objekt. Ett och samma, en och samma array. Det kan ju likna eller tänka er då, liksom att ni är två personer som gemensamt bär en kasse. Helt plötsligt. Va? Och det tar den ena personen någonting i sin andra hand och lägger det ner i kassen. Så, ja, då blir ju kassen tyngre för den andra också då, som bär kassen. Va? Eftersom det är två händer som bär här har vi två referenser till vår array. Och allting som vi gör, oavsett om vi använder figures eller om vi använder numbers, så påverkar det samma array. Så om vi kikar lite närmare på vad som händer här på rad 22, så står den då, aha, den arrayen som figures refererar till och dess första element ger det värdet 42. Det är det som står där, va? Så den array som figures refererar till och det första elementet ska tilldelas värdet 42. Den arrayen som figures refererar till, ja, det är ju här då, ger det första elementet värdet 42. Ja, fine, bra. Då gör vi väl det då.
Och sen då på rad 24 så skriver vi ju ut då figures, och, eller rättare sagt arrayen som figures refererar till. Och sen så skriver vi ut numbers då, det vill säga den arrayen som numbers refererar till. Vilket är i det här fallet som jag har ritat här då, och om man nu förstår de här, ja det som jag har skissat upp här, är en och samma array. Så, det sker ingen kopiering av själva värdet i sig här, utan det är adressen som kopieras. Men objektet är exakt detsamma. Det finns bara en enda array här. Vill man inte ha det på det här viset, ja, då får man ju förändra den där satsen, va? Och sen får man skriva någonting här för att skapa, det ska ju inte vara några semikolon, just det, fy skäms. Så får man skriva någonting som skapar en kopia av själva arrayen så att vi verkligen får två helt separata arrayer. Det enda som vi gör här nu då, det är alltså att kopiera själva adressen, det kan vi säga då, till arrayen. Ja. Jo, jag tänkte bara höra då, vad ska figures vara i den här arrayen kan man säga? Nu står att det är 42, men vad är det för någonting i det här sammanhanget? Vad är figures för någonting? Är det det som ja, frågan gäller? Precis, i den här arrayen alltså. Ja, och ja, och figures, det har ingenting med arrayen att göra i sig, annat än att den refererar till arrayen. Och sen så talar vi bara om då, med hjälp av här på rad 22 inom hakparentes 0, vilket element i arrayen som vi vill förändra ett värde för. Och i det här fallet står det 42, jag kan ha skrivit hej hopp där eller vad sjuttsingen vad som helst. Men den där lilla bilden, på något sätt i alla fall, kan vara bra att ha i huvudet när man funderar runt omkring det här. Vad är en värdetyp och en referenstyp egentligen? För överst det här, det är alltså en värdetyp. Och vad är det för någonting som bestämmer det här? Och vad är det? Jo, det är ju helt enkelt det värdet som vi tilldelar en variabel. I det här fallet så är det literalen 7 som är av typen number. I det här fallet här... så har vi ju en array som vi tilldelar numbers. Okej, vad är det för någon typ då? Ja, i botten så är det objekt då, men det är en array det här. Och det är en referenstyp. Så det är det som står till höger om tilldelningstecknet här som bestämmer vad det är för någonting egentligen som number refererar till. Eller vilket värde den har, eller ja, vad det nu är för någonting va? Känner ni att ni inte riktigt greppar det här nu? Var inte ledsna i ögat för det, utan ni kommer greppa det här om inte imorgon så övermorgon va? Det är första gången ni springer kanske på de här resonemanget och de här begreppen också. Och det är centralt att man förstår det här. Men det kan vara svårt att förstå liksom begreppsmässigt vad det här är för någonting egentligen. Så var inte förtvivlad om ni inte hänger med på alla turerna här va? Men det går ju bra att titta på det här flera gånger om då, om det nu skulle hjälpa. Det vet jag inte, men ja, ja. Om man har svårt att somna kanske om inte annat. Det var en rätt så lång utläggning runt omkring den där bilden och det var, fasen, det var ju ett gäng bilder kvar här också. Inledde ju här... den första bilden med att diskutera lite runt kring, okej, vi måste ha något sätt där det gör att vi kan hantera flera värden på en och samma gång. Och det gäller såklart från funktioner också. För vi behöver ju inte bara returnera ett heltal, eller en sträng, eller ett boolskt värde, utan vi kan ju returnera en array också. Det går alldeles utmärkt. Det som den här lilla programsnutten gör helt enkelt, det är att man kan anropa den här funktionen, som heter get random numbers. Och vi kan skicka med hur många slumptal som det ska generera sig i det slutna intervallet mellan 0 och 9. Kan vi ju skapa en tom array. Jag kan ju inte veta när jag skriver programmet här nu då, hur stor ska den här arrayen vara, för det ger ju variablen
count, va? Eller förlåt mig, parametern count, va? Och sen då så för varje element i arrayen då som jag ska lägga till så ska jag slumpa ett tal. Math random ger ett tal mellan 0 och 1 exklusive 1. Multiplicerar jag med 10 och då får jag det mellan 0 och 10 då, exklusive 10. Från 0 till 9,99999. Men så kör jag med floor på det här och klipper jag bort decimalerna. Så då blir det 0 till och med 9, det är det som den markerade texten här eller koden eller uttrycket gör. Push, ja det fanns ju length, va? Jag kunde fråga en array hur lång den var. Och sen så kan jag använda push för att lägga till nya element. Så jag kan knuffa in nya element. Så då har jag ju min referens random numbers här som refererar till den tomma arrayen. Och sen så lägger jag till det första elementet då. Och knuffa in det värdet. Sen har jag loopat igenom det här med hjälp av en for loop då. Count gånger så returneras en referens till själva arrayen i sig. Och sen så presenteras den allra sista med konsolen log. Oj, det var ett semikon som har smugit sig med, som jag har missat. Så där, och det som är intressant är väl det som händer inuti den här funktionen. Så därför sätter jag en brytpunkt inuti funktionen. Jag är inte intresserad av det som händer innan eller efter, va? Oj, ska vi se här. Massa frågor som jag har missat. Vi fortsätter med det här. Jag sätter en brytpunkt där och då bryter vi här och då ska vi se till så att vi rensar det där och för att det ska vara enkelt att se saker och ting så tror jag vi lägger till den här i watchen även om den finns här uppe bland locals. Random numbers. Den är ju undefined nu för vi har inte kört någonting än. Så nu ska den referera till en tom array. Noll element innehåller arrayen. Sen ska vi loopa igenom den här då. Och i det här fallet är ju noll och count är ju 5. Och noll är ju mindre än 5 så då snurrar vi vidare här. Och sen så ska vi då ta slumpa lite saker. Och vi ska knuffa in ett nytt element här. Och vi fortsätter att lägga till. Så 1, 8 har det slumpats hittills, de två första. Och i är ju fortfarande mindre än count. Så vi fortsätter att lägga till. Nu innehåller den här 5 element. Nu ser ni inte alla elementen här i random numbers där, men nu gör ni det. Men 5 element har den ju från index 0 till och med 4, va? Och då bryter vi for loopen här för nu är det i mindre än count längre och sen så returneras de här. Satsa, eller förlåt mig, returneras en referens till arrayen. Och vi kan ta och skriva ut den. Och då är det en liten orange ring där uppe som talar om att nu finns det någonting nytt att titta på här. Och i vårt fall så är det vår array då med 18208. Så det går jättebra att returnera en array från en funktion så helt plötsligt har vi ett sätt att returnera ett värde som är kopplat till ja, hur många värden som helst alltså. Så vi inte bara begränsade liksom att returnera ett enda värde här trots att vi är ju det. Men värdet som vi returnerar här det är alltså referensen till själva arrayen och arrayen kan innehålla hur många värden som helst i princip. Va?
Så inga problem att ha en array som returvärde. Och vi kan använda en array som parameter. Vi kan, det vill säga vi kan anropa en funktion och skicka med en array i form av ett argument här. Det är nu det börjar bli intressant det här. Om det inte har varit innan. Det beror på hur nördig man är. Ett semikolon till där. Jag måste gå igenom den här tror jag, ordentligare. Okej, vad är det för någonting som händer och sker här? Ja. Vi deklarerar en variabel här som heter scores i alla fall och sen så följer en funktion här, log doubled up. Okej, okay. Ja, där händer någonting inuti den funktionen, vi struntar i vad för tillfället. Vi skapar och initierar en array här och scores sätter vi att den ska referera till den här arrayen. Va? Vi skriver ut den här arrayen med konsol log. Och då är det väl kanske inte så lustigt att det skrivs ut precis det som vi tilldelade på satsen innan, där, 18, 9, 23 och så vidare. Va? Sen så anropar vi den här funktionen och skickar med referensen till vår array som innehåller 1, 2, 3, 4, 5, 6 element. Så det är värdet som scores har. Kopieras till results. Okej. Okay. Så det är med andra ord en array som innehåller 6 element nu då som scores refererar till och som result refererar till, va? Sen så loopas den här arrayen som results refererar till och där varje elements värde fördubblas. Det som gånger är lika med 2 där, indikerar. Jag multiplicerar varje elements värde med 2 och lagrar det i aktuellt element. Sen därefter när det här gjort så skrivs det ut. Och eftersom vi skickar in en array med 18, 9, 23, 12, 21 och 17. Och om vi multiplicerar varje element med 2 här nu då. Så borde det rimligt bli då 36, 18, 46... 24, 42 och 34, va? Okej. Okay. Sen gör vi ingenting med den här funktionen. Vi returnerar ingenting eller någonting sånt där överhuvudtaget. Utan det som står på tur här. Det är att vi skriver ut den array som scores refererar till. Vad skrivs ut? Jaha, nu måste man börja tänka i bilder här då. Och vad fan, han ritade ju så mycket där. Men vi kan göra en liten förenklad skiss va? Så det blir lättare att rita det här i huvudet för att förstå det på något sätt. Okej. Okay. Scores refererar ju till en array med värdena 18, 9 och så vidare va? Okej. Okay. Så kan man ju tänka kanske. Och sen så gör vi ju ett anrop här där vi skickar med referensen scores till results. Och det där, det är ju precis samma sak som vi har sett att A tilldelas B. Eller figures tilldelas numbers i föregående exempel. Så med andra ord så kommer när vi kör funktionen log double up så kommer results att referera till samma array som scores refererar till. Så allting som vi gör med results här påverkar samma array som scores refererar till. Så när vi börjar göra såna här saker så
fördubbla värdet i varje element. Då blir det 36, 18 och så vidare där, va? Sen lämnar vi den här funktionen. Vi kommer ner hit. Vi är färdiga nu. Så lämnar vi den här funktionen. Och när vi lämnar den här funktionen, då går ju alla lokala variabler, parametrar upp i rök. Results finns inte längre. Men score finns ju kvar. Och den refererar ju till den här arrayen. Så när vi skriver ut då på rad 16 här, det som scores refererar till, då blir det en array som innehåller de fördubblade värdena, 36, 18 och så vidare. Vi har alltså ändrat på originalet så att säga, som vi skickade in till den här funktionen. Det är inte allt man vill göra så. Till exempel vill man inte göra det i den första examinationsuppgiften. För det här säger man då att den här funktionen log double då, den har faktiskt sidoeffekter. I form av två saker här nu då. Nämligen att den förändrar på den ursprungliga arrayen. Och sen så skriver den dessutom ut saker och ting i terminalen. Så det är två saker här som gör att man säger att den här har sidoeffekter. Ibland vill man ha sidoeffekter, ibland vill man inte ha det. Ja. Du har skrivit längst ner där, log double up två scores. Ja. Då tänker jag att om score redan har fått det här nya resultatet där uppe, att gångat med två, måste man skriva då log double up också där nere innan man skriver konsollog? Eller räcker det med att bara skriva scores? Jag ska se om jag har förstått frågan, så ska jag försöka besvara den. Jag tror inte jag förstår den riktigt, men jag ska transkribera den, översätta den lite. Jag vet inte om jag uppfattar det rätt, men måste jag anropa den här? Ja, skulle jag kommentera bort den satsen, då skulle ju vi dels skriva ut det på rad 13, innehållet i scores, så kommenterar vi bort den där. Ja, då skriver vi ut scores en gång till, exakt samma. Så man måste ha koll på det här när man anropar en funktion, vad det är för någonting jag skickar in, vad är argumentet för något, är det en värdetyp eller en referenstyp? För är det en referenstyp, och kan man råka ut för sådana här saker? Ibland är de önskvärda och i vissa fall är de inte önskvärda. Jaha, finns det någon tumregel för det då? Nej, det beror på problemet som man står inför. De här två olika då, exemplen här uppe, vilken är värdetyp och vilken var den andra? Förlåt, en gång till. Ja. Den ena som har någonting extra, log double up, och den vanliga. Är det de här, är det värdetyp och referenstyp? Referenstyp, va? Mm. Och så hade du en fråga gällande värdetyp. Precis. Och vad var det som var frågan beträffande värdetypen då? Nej. Nej, det gör det inte. För vi skickar bara med den här arrayen i form av ett argument till den här funktionen. Så det är bara referenstyp? Ja, i det här fallet. För det bestäms ju alltså av det som jag ringat in här. Vad är scores för någonting egentligen? Jo, den refererar till en array, referenstyp. Mm. Här har jag satt att scores varit lika med 42. Då har det inte betett sig på det här viset. Då hade det varit en värdetyp. Ja, då har programmet kraschat. Till och med, eftersom koden är skriven på det viset som den är. Men så, det går bra att använda en array som parameter i alla fall. Och skulle vi då inte vilja ha de här oönskade sidoeffekterna, så kan vi faktiskt ha fixat till det där genom att skicka med en, eller jobba med en kopia internt inuti i vår funktion.
Och det är ju intuitivt uppenbart att den heter slice-funktionen. Vi ska ha en liksom bit av den här arrayen. Den heter inte copy tyvärr, nej, utan den heter slice. Och då skär vi av en bit, typ hela biten av arrayen med slice. Vi kan spesa annars exakt vilken del av arrayen vi vill ha. Men skriver jag bara slice här så får jag en kopia av arrayen. Så det som händer här då, det är ju att, om vi ritar upp det här lite snabbt då, scores, som refererar till en array som innehåller 6 element. Vi anropar den här funktionen här nere då, va? Och det värdet som scores har, det kopieras över till results, och det här innebär att results refererar till samma array som scores. Men om den här funktionen innehåller kod som manipulerar den här arrayen, då kanske inte vi vill att det ska manipulera originalet. Och det är det som den där satsen fixar till, för då sätter vi att copy ska referera till en exakt kopia. De är jättelika de där figurerna, ja. Av det som results respektive scores refererar till. Och allting som vi gör vid copy nu, ja, det påverkar ju kopian, va? Medan originalet förblir opåverkat. Vad var slice för något? Slice skapar en kopia. Jaha. Av arrayen. Så allting som jag jobbar med copy här nu då, vad det nu kan vara för någonting, det påverkar ju elementen i den kopierade arrayen, va? Och den är en kopia rakt av, rakt upp och ner. Ja. Kopian ligger på samma ställe som originalet. Ja, det ligger i minnet. Två olika adresser, två helt olika array. Men det är inte i stacken då, utan det är... Ja, du menar så. Den ligger på heapen, ja. Ja. Den ligger inte på stacken, utan copy ligger på stacken och sen själva array-objektet som sådant ligger på heapen. Jag har bara förenklat det här lite, va? Utan det som är här, det är ju på stacken och... Det där är på heapen. Tagit bort inte allting, ser jag där. Det finns fortfarande saker och ting som gör att det här är en funktion med sidoeffekter, eftersom den innehåller konsollogg. Men det struntar vi för tillfället. Men med hjälp av slice kan jag åstadkomma en kopia i alla fall. Sen kan man sortera en array, och det här är ju jättespännande. Det är så spännande så vi drar över någon minut. Ni som är kvicka att läsa kommentaren vet vad det är för någonting som skrivs ut. Eller hur? Vad är det som skrivs ut här, kan man fundera på. Två, fyra, åtta, tio, 24, 42 borde det vara, eller hur? Och så fungerar många programspråk, men inte JavaScript. Vi kör det här, får vi se vad som händer. Det här som är viktigt, alltså, att man funderar på vad är det för någonting som händer och sker här egentligen. Och så ser vi ju här nere vad det är för något som verkligen kommer ut. 1, 10, 2, 24, 4, 42, 8. Okej. Okay. Ja, JavaScript är ju så finurligt, eller så dumt, eller ja, jag vet inte vad vi ska kalla det här egentligen, va? Det beror på hur vi ser på saker och ting. Nämligen att den sorterar det här i lexografisk ordning, det vill säga... Den översätter värdet som de olika elementen har som till en sträng. Sen sorterar den det. Och tecknet 1 kommer före tecknet 2, så därför så sorteras ju 10 före 2 här.
Så den sorterar alltså i bokstavsordning eller teckenordning eller lexografiskt om man ska använda något fikonspråk. Och det här är ju inte alls bra. Men som tur är så kan man fixa till det där. Nämligen genom att ange en sorteringsfunktion så jag kan skicka med ett argument till en funktion som är en funktion. Och den skriver jag precis på vanligt sätt som ni har gjort det, va? Hittills. Ja, jag skriver function och sen så är det två tal som ska jämföras här, A och B, och sen så returnerar man skillnaden mellan talen, fix och färdigt. Beroende på om det är mindre än 0 så sorteras det efter, eller om det är större än 0 så sorteras det före, om det är 0 så är de lika talen som jämförs. Men använder jag den där sorteringsfunktionen då, så får jag ut 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42 eftersom då jämförs de numeriska värdena istället för så att säga de strängvärdena istället. Och de här funktionerna, den som jag har markerat här nu då, det är den som man är vanligt att man uttrycker i form av en... Jag hade inte tänkt att jag skulle dra över det då, men det var ju fan också. Att man skriver i form av en arrow function. Och en arrow function, den kan jag ta och skriva så här till exempel. Ta bort function där, sen skriver jag den här operatorn istället, den där pilen där, va? Det är samma sak som det som stod där nyss. Innebörden är exakt densamma. Men då har du ju skrivit A och B. Ja, men vi ska inte gå närmare in på det. Det där är alltså värdena som den hämtar ifrån de olika elementen som finns i arrayen. Så jämför de olika elementen med varandra och så sorteras det. Vi bryr oss inte om vad det är för någonting. Men det, alltså det, A och B kommer ha värdet 1, 10, 2, 24, 4, 42, 8 i olika omgångar här. Och jag kan ju skriva det här ännu kortare också. Så där kan jag ta och skriva det också. Då blir det sorterat i stigande ordning. Tar jag B minus A här istället så blir det i fallande ordning istället. Och det här är det vanligaste sammanhanget som man jobbar med det som kallas då arrow functions i JavaScript. Förutom att sortera den så kan man ju loopa igenom den där. Då kan man göra med någonting som heter for each till exempel. Om man vill göra det. Om det är nu som så att man vill summera eller man vill göra någonting. Man vill reducera den här samlingen med värden som man har till en mindre samling. Då kan jag använda reduce för det. Till exempel. Så reduce kan jag till exempel använda mig om man vill summera allting. Om jag nu inte vet att det finns en metod då. För det finns fler än de här som jag visat här som heter sam. Då kan jag få summan med en gång. Vad gjorde for each? Jag loopar igenom precis på samma sätt som en for loop. Och sen så kan man ju filtrera. Jag vill bara ut de jämna talen som finns i en array med massa tal. Eller så vill jag skapa en helt ny array med där elementens värden har fördubblats här och från 2, 1, 8 till 4, 2, 16 istället. Då kan jag använda map då. Det är de här sista här då, map och filter till exempel som ni återfinner då bland i kapitel 5 då som jag glömt namnet på vad den heter då. Men där finns det mer, men det finns ju länkar här, va, på i föreläsning 4 rakt in i kurslitteraturen där ni kan kika lite mer på de här. Man behöver inte använda sådana här map och filter och sådär, man kan skriva liksom JavaScript-kod utan att använda det här. Men det här förenklar livet betydligt om man lär sig använda dem där. Men se det som en process. Börja jobba med arrayer och sen så, jaha, vad mycket kod jag är tvungen att skriva. Kan jag skriva det på något annorlunda sätt? Jaha, jag kan använda filter, jag kan använda mapper. Då behöver jag inte skriva en for-loop och loopa igenom en massa if-satser och liknande grejer. Utan då kan jag börja jobba kanske med filter istället, va?
Det finns jättemycket mer att säga runt omkring det här, och det finns oerhört jättemycket att läsa om det här nu då. Han har ju fått en liten kickstart, eller utslängd som man brukar ibland säga det, liksom på den djupa sidan i bassängen. Så det är väl bara att simma på och försöka lära er det här med arrayer, vad det nu är för någonting, va? Objekt, det blir det nästa vecka. Tack för idag.